Hejsan! Idag tänkte jag skapa med grått och gult, lite olika toner. Jag är inte särskilt bekväm med att göra detta här, men jag tränar på det. Jag använder den i alla fall nu mest till att göra bakgrunder till mina art journal-sidor, så att jag bygger vidare på dem sen på vanligt vis. Så luta er tillbaka och lyssna på lite musik, så börjar jag. Thank you.
Och den blev jag faktiskt väldigt förtjust i. Och det var ändå det pappret som jag bara liksom använde och plockade upp mellanrummet på stencilen. Men den tycker jag blev snygg. Sen är det ju så här att jag kommer till att skära ner de här. Så det kanske bara blir synligt sån bit. Den gillar jag ju. Jag tycker om det här lite känslan av murbruk. Det är säkert snyggt i någonting. Och så var det denna här. Den är nästan lite guld. Väldigt fin blev den. Och så blev det denna på det här skisspappret. Jag tror jag använder den för att jag ska sätta rätt mycket ovanpå.